Ja, men det är perfekt, för så här står han alltid i matchen, så han ser ju inte bollen. Hej, det är jag som är Ola Toivonen. Just nu har jag sånt jävla flyt. Så alla som heter Ola bjuder jag på matchen 3 juli. Och du förresten, du kan ta med en kompis också. Det är lugnt, jag bjuder. Bara säg mitt namn. Ola. Hej, vad fan håller du på med?